Japp. Är du med? Tja. Fint Lena från Deléns. Vi hade vägarna förbi Harnösa, så vi är i Hjularöd. Greveholm Slott här i bakgrunden. Jävla grepp. Här kom du nu med. Exakt, här sätter vi filmen. Här ramlar han över muren, Måns. Heter Måns. Skjuter han spöket så kommer springande som en limelita. Här bor det ingen. Jo då! Du kastar alltid, in i tidningen här. Jag såg en tidning som lös. Spöke var det. Så jävla fint här. Om man skulle kuta in i filmen lite. Det är det snyggaste.